Videon visar hur man svarar på Exdelphi-undersökningar med en mobil enhet. Ämnet är inverkan av artificiell intelligens på framtiden för Delphi-metoden. Panelen inkluderar två undersökningar, en med framtida påståenden och den andra scenarier. Låt oss börja med teserna. En typisk Exdelphi-fråga består av tre delar. Först presenteras frågan. För det andra svarar man på påståendet på en skala, som i det här fallet har två dimensioner, omvandlingsförmåga och användningsområde. För det tredje motiverar respondenten sitt svarval genom att kommentera. Panelmedlemmar kan också svara på andras kommentarer, till exempel genom att ytterligare kommentera och ge tummen upp. Svar på Exdelphi görs i porträttorienteringen på mobilappen. Den första delen av videon, framtida uttalanden, spelas in från en surfplatta och den andra delen från en telefon. Några noteringar om navigering. Inom en fråga rör du dig vertikalt i en upp- och nedåtgående riktning. Och mellan frågor rör du dig horisontellt i en höger-vänster riktning. Låt oss ta en närmare titt på skalmatrisen. Den blåa rutan indikerar respondentens egen position. De grå prickarna visar hur andra har svarat. De tre färgglada bollarna representerar fördelningen av alla svar. Kommentarfönstret innehåller mycket information. Bredvid varje kommentar finns respondentens anonyma identifierare och i övre högra hörnet koordinaten för deras skalrespons. Ikoner för att gilla, kategorisera och kommentera på kommentaren är placerade under kommentaren. Om en kommentar har besvarats indikeras det av ett blått nummer. Låt oss sammanfatta. Först läs framtidsuttalandet noggrant. Tänk sedan och uttryck i två variabelns skalmatris hur transformerande du tror att påståendets effekt kommer att vara och hur omfattande den påverkan är. För det tredje, och viktigast av allt, delar panelmedlemmen sitt argument för sin åsikt. En aktiv panelist är beredd att försvara sin ståndpunkt inför andra respondenter och är också villig att ändra sin ursprungliga position av goda skäl. Den andra undersökningen av Delphi-metodens framtida panel består av fyra scenarier. Undersökningen, precis som hela panelen, är öppen och tillgänglig via en QR-kod. Denna undersöknings svar observeras med en Android-telefon och de mindre skillnaderna i presentation jämfört med den första undersökningen som besvarades på en surfplatta. Tabletter beror på detta. Varje scenario har sin egen fråga, där panelmedlemmarna uppmanas att bedöma sannolikheten och önskvärdheten för varje scenario. Förutom skalsvaret, som i denna undersökning, är den viktigaste delen argumentationen till förmån för sin egen position. I den sista frågan introduceras en fyrkantsmatris där respondenternas uppgift är att välja sitt föredragna scenario som de är redo att arbeta med. Svar på Exdelphi-frågor kan också göras selektivt och vid olika stadier. Panelmedlemmar uppmuntras att delta i panelen flera gånger. Eftersom data samlas kontinuerligt och andras argument kan leda till nytt tänkande och handling som kan kallas gruppinlärning. Frågor kan också bläddras genom att bläddra i bandet längst ner på skärmen.